Vi fortsätter med del 2. Vi satt lösenordet. Nu har vi kvar att göra apt-get update och upgrade. Vi använder apt-kommandot. Då tycker jag vi letar efter om det finns en modul som heter apt. Se där, nu gör det. Förvånande va? Så det är requirements på denna. Det kan man bara ha koll på ibland. Vi behöver ha Python apt installerat. Python 3 apt och aptitude. Okej, det behöver vi inte längre. Jag tror vi har den i en requirements-fil. Deploy. Det hade vi inte. Då testar vi se om det går utan den. Spännande. Vi kollar lite vad som finns. Nu blir det update, upgrade. Vi har update cache. Så run the equivalent of apt-get update. Precis vad vi vill göra. Vi kan sätta den till yes. Vi kan se lite exempel här nere. Så vi gör en ny task. Här. Name. Update apt cache and upgrade. Så använder vi apt modulen. Och sen så sa vi att vi kunde använda oss av update cache. Och sätter den till true. Vi har även upgrade. Så finns det lite fler att välja på. Jag kör yes som safe upgrade. Jag vet inte vad de andra förhåller sig till, bara en vanlig upgrade. Så vi bara kör upgrade yes. Det finns den till. Cache valid time. Så den uppdaterar bara. Den gör bara update. Upget update. Om den är över en visst antal sekunder gammal. Så den kan vi också sätta. Och den sätter vi till 3600. Så typ en timme eller något sånt. Några timmar. Någonting. Och vad är jag på väg? Här är jag på väg. Och då har vi gjort första delen. Vi gör en apt-get update och upgrade. Vi kan testa och se hur det ser ut. Så vi kör playbook. Ja, jag visar den här upp, ja. Så vi kör fortfarande gather as instances. Och sen 10 first minutes. Och då hämtar den våra saker. Och sen kör den gathering facts. Vilket är då som tar lite tid. Så ni kan se. Att jobba med Ansible, det är ingenting som går snabbt. Definitivt inte att testa nya saker och göra nytt. För det är liksom mycket, okej, gör någonting, kör vi allting, det funkar. Lägger vi till någonting, okej, kör vi det igen. Så då ska vi gå in mellan raden igen och så bara testa någonting nytt. Och så kör vi det igen. Det man kan göra då är väl att kör någonting, får det funka, okej, kommentera ut allt ovanför. Så kör vi bara nästa sak, kommentera ut den, kör nästa sak, kommentera ut den, skriver någonting nytt, kör bara den. Vi bara så. Så det tar då lite tid. Den ska jag cache och upgrade på alla tre servrarna. Det får inte så mycket utskrifter. Det går att ändra på. Det finns en väldans massa verbose settings. Så man kan ha verbose 1, 2, 3, 4. Kanske mer. Jag tror det är 4 bara. Beroende på hur mycket utskrift man vill ha från dessa sakerna. Så när någonting går fel. Så det är inte alltid jättetydligt vad det är som går fel. Utan då behöver man lägga till minus V, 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 V. Än om man kör playbook-kommandot. Så då blir det verbose level 4-nivån på det hela. Det är väldigt stil. The value true type bool in a string field was converted to true type string does not look like what you expected. Quote entire value to ensure that this does not change. Okej, så vi lägger true som en inom citattecken. Auto-sync catch, auto-installing missing dependency, Python apt.
Could not find aptitude using upget instead. Den här vet du hur bra med. Det stod här. Force upget. Den kan vi sätta. Yes. Här skulle vi ha så på. Jag känner inte igen. Jag har inte det. Så nu har vi gjort update upgrade på tre servrar från en dator. Smidigt va? Nästa steg är att vi skulle kolla en sak med. Kommer på. Nu kör vi kommandot GDVS instances och 10 first minutes hela tiden. Men då kan vi kolla på vad vi gör med terminate. Här satte vi ju roles. Så här kan vi ju säga kör. Så vi slipper skriva med det hela tiden. Så då här ja. Då borde vi kunna göra så. Så då kör vi först gather instances och sen 10 first minutes. Vi bara testa köra om det funkar. Så vi testar tväck. Funkar inte. Vad elakt. Jag tyckte att det borde funka. För det funkar ju här. Ja. Då skiter det. Jag får kolla på det senare. Jag ska inte lägga tid på det nu. Kör vi det fortfarande så här då. Så vi gör det till att det funkar. Nästa steg. Vi är klara med det här skriptet. Kör vi nästa. Kör ny användare. Sen har vi bandväg. Sen installerar vi saker. Jag tänker mig att vi skippar robot 4 direkt istället. Den här. För att så vi har allt med upget ett svep. Sen kör vi användare som ett. Så inte den. Nu stängde jag lite mycket. Okay. Vi vill installera paket. Filterband, TMUX, git unattended upgrades. Så vi kör en till name. Install packages. Apt. Vi kör force apt-get. Yes igen. För annars kommer vi få det här varningsmeddelandet. Så vi har ett andra. Okej. Okay. Och sen ska vi ha alla paketen. Och det är state name. Nej. Default option force install name. Ja. A list of packages names. Så. Vi ser att man kan även göra så här. Så vi har alla namn. Vi har sett en variabel som är alla paketen. Och sen bara sätter vi variabelnamnet. Så där är det en lista inom UML. Och sen kan vi likadant. Men vi gör så här. New folder. Vars. Är det var eller vars? Det är vars. Det ska heta jag. Vars. Och sen kör vi main.yml. Vi hade ju kunnat lägga dem upp i DevOps. Men det känns inte som någonting. Vi kommer ju aldrig använda dem på något annat ställe än bara för just den rollen. Så vi lägger dem där istället. Det känns mer korrekt. Det behöver vara 3 yml. Och sen kör vi packages. Så var det va? Kolla, packages, ja. Så. Och här har vi filterband. TMUX. Git. Och unattended upgrades. Det är som här default-sakerna vi vill installera på alla servrarna. Det var inget mer, va?
stål. Nej. Och sen så ska vi ju fixa detta. Mm. Så det gör vi, ja. Men vi börjar med att gå hit. Och sen här sätter vi... Vad är det? Name. Name är lika med packages. Så då kommer detta ersättas med listan vi la. Här är det. Prima. Nästa steg här är att fixa unattended upgrades. Vi skippar denna för att uppdatera distron och det skippar vi. Så vi kör bara denna här. Så då behöver vi på något sätt få detta här till en fil som heter här på servern. Så då kan vi göra så att vi lägger detta i en fil här som vi sedan kopierar över till denna platsen på servern. Så då skapar vi en ny mapp här som heter files. Så här är tanken att vi lägger alla filer vi vill göra. Så gör vi en ny fil som heter apt. Periodic. Och här tar vi detta och kopierar, pastar. Så. Sen stänger vi den. Och så är vi här. Och nu vill vi använda oss av copy-modulen. Så kopiera fil från host till server. Så copy apt unattended upgrades unattended upgrades settings. Så. Copy. Då har vi en source och destination. Source, den går till lokala. Och det utgår från denna mappen. Vår rollmapp. Så här kan vi bara skriva files apt periodic. Och sen kör vi dest, vilket är den här. Kan vi se göra detta? Jag vet inte varför, men jag hade inte detta på min lösning. Så det kanske blev fel. Men vem minns en fegis? Apt periodic 50 heter det någon anledning. Den heter väl 10 då. Kan jag sluta stänga ner min install. Och där vill du då lägga i den filen. Så då kör vi den också. Och den är 50. Och så kopierar vi den raden och lägger där. Och här var den periodic streck 50. Och nu som sagt, för att saker ska gå lite snabbare så kommenterar jag ut detta, för det har vi redan gjort. Ja. Vi har inte installerat paketen än. Så nu gör vi vad som sker i detta skriptet. Vi testar att köra igen.
utfjädrar våra instanser. Lägger till i hosts. Och sen så play the waiting game. Som sagt, inget snabbt det här. Nu ser jag paketen och tar lite tid. Om vi hade skickat med minus något, ett antal V, så hade vi väl fått utskrift nu. För allting är den installerad. Kanske testa den nästa sak vi kör. Så vi ser hur det ser ut. Och då har vi installerat paketen. På. Här kan vi med se färgskillnader. Så här grönt, då betyder det att ingenting har ändrats. Same as usual. Och sen här så har vi brunt. Då betyder det att någonting har ändrats. Röd är väl fail. Blå har jag för mig att jag får ibland med. Men det kommer inte ihåg vad det är. Har du kopierat 10 settings. Jag kollar på nästa steg så länge. Tänker framåt. Smart. Inte här. Firewall kan vi skippa faktiskt. I och med att nu för tiden så kör vi ju, i och med att vi kör med AVS, så använder vi oss av deras security groups för att vara som en extern brandvägg in till våra servrar. Så vi skippar det helt enkelt. Skrodat. Och sen var det klart. Då testar vi SSH in. Och så testar vi göra git. Yay! Då har vi git installerat. Tmux. Fail to ban. Och så vidare på alla tre servrar. Så det som är kvar nu är nya användare. Härligt att göra. Så jag tänker att det får också bli en egen video. Så vi cut it short here. Så gör vi. Lägger vi ner den. Så är tanken då att, ja. Sen får man då komma ihåg att ta väck kommentarerna här så man kan köra allting. Så nästa video. Användare. See you later.